take me back to the old dirt road where mama and papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Serene like a cool water stream that runs from the mountain so tall. Oh, take me back down the old dirt road. God morgon folket, eller snarare god förmiddag skulle jag vilja säga. Alltså den här morgonen. Okej, gud. Jag säger det igen, jag förstår inte hur ni som vloggar, är hemma med två barn och så vidare klarar av det utan att få ett psykbryt varannan minut. Nu har inte jag fått ett psykbryt än, men den här morgonen, grejerna har bara liksom överlappat varandra. Det gick jättebra i morse, allt var frid och fröjd, barnen var lugna, glada, men sen var det som att någonting hände. Eileen blev jätteledsen, otröstlig, så hon var tvungen att äta igen. Då hade hon precis ätit nästan. Nu är hon lugn och glad. Sen ringde Joshua och sen så ville Emilia läsa. Och jag har inte hjärta att säga nej. Alltså jag har inte hjärta att säga så här: nej, mamma vloggar så att jag kan inte läsa för dig. Utan då är jag såhär, okej, men då prioriterar jag att läsa med Emilia. Så det blev liksom bara så här, en och en halv timme gick liksom åt det där. Så nu är klockan... ja, 10. Och jag tänkte att vi skulle hinna ut en stund innan Emilia ska ta lunch och sova. Jag vet inte hur det blir med det, men det är målet i alla fall. Såg ni by the way att jag gjorde gröt i morse? Jag har ju aldrig tyckt om gröt, men så frågade jag på Instagram förra veckan tror jag, om det var någon som hade tips på vad jag kunde göra för att lära mig att tycka om gröt. För att dels är det billigt att göra gröt. Och sen är det också, det är ju så extremt mättande. Jag vet inte varför jag har fått för mig att jag ska börja tycka om gröt. Men det känns bara som att man får en bra start. En bra och stabil start på dagen. Och att man håller sig liksom mätt och glad fram till lunch. Jag är ju egentligen ingen frukostperson. Och det är väl lite därför jag skulle vilja hitta något liksom som känns roligt att gå upp och äta. Jag har ju kommit fram till att det är det här salta i gröt som jag inte tycker om. Så jag skippade saltet och så tog jag en halv tesked vaniljsocker istället. Medan jag kokade gröten och det blev, alltså smaken blev jättegod. Och sen fick jag också tips om att mala havregrynen. För då kanske konsistensen blir lite enklare. För jag har ju märkt att konsistensen av blöta havregryn är inte riktigt min favorit heller. Så jag provade att mala havregrynen och skippa saltet och det var jättegott. Så att jag kommer försöka och liksom... arbeta fram en gröt som blir immaculate, alltså perfekt. Men vet ni vad, jag tänker att jag fortsätter göra mig i ordning och så hörs vi av när stressen har lagt sig lite. Jag tänker att vi ska göra någonting åt det här. Hon har ju en tendens att liksom ta ut lådorna och sen bara hälla ut allt som är i lådorna. Och så blir det så här. Läsa. Ja, vi kan läsa. Down the old dirt road. Take me home to rest where the mockingbirds nest and to cry through the green in the spring. Let's go back away. Så, det får duga. Eller hur?
Du kommer ju bara ställa till det ännu mer här inne ändå, så att... Men mamma är nöjd. Förlåt, vad sa ni? Att Emilia behöver en bokhylla? Jajamän. Ska du kanske önska dig det i julklapp? Nej. Okej. Ja, håller med. Det är en ganska tråkig grej att önska sig. En whoopsie doopsie loopsie loopsie allihoopsie studs. Whoopsie doopsie loopsie loopsie allihoopsie studs. Är det fredag idag, Eileen? Ja! Ja, vill du åka härgården? Ska du åka till förskolan? Nej. Inte idag. Alltså, oj, oj, oj. Som jag sa tidigare, ni som är hemma med två barn och vloggar och har er, jag förstår inte hur ni hinner. Jag kämpar på, men det känns som att det alltid är någonting som kommer emellan och jag inte hinner ta upp kameran. Och jag vill ju inte prioritera kameran framför mina barn. Jag vill ju självklart visa alla sidor av familjelivet, men när det blir såna här stressiga moment i vardagen, då, ni hade bara fått lyssna på mig stamma liksom. Så jag känner att jag vloggar hellre när jag har lugn och ro, eller när jag är samlad och när det inte är kaos. Men nu sover Eileen i sin vagn, Emilia ligger och sover inne i sitt rum. Min mat står i ugnen, finally. Så nu har jag lite tid att prata med er och dricka upp min kaffe som jag kämpat med hela morgonen. Min nya favoritgrej när barnen sover, det är att sitta och titta på gamla avsnitt av Jul med Ernst. Jag längtar ju så mycket till julen. Jag ska ta revansch på julen i år. För förra året, jag mådde så dåligt. Jag mådde illa, jag var trött, jag var ju gravid med Eileen. Så jag associerar liksom bara julen med illamående. Och det vill jag inte göra. För julen är min absoluta favorittid på året. Inte just julafton, utan julen generellt. Allt från 1 december, 1 advent till nyårsafton. För jag tycker det är så mysigt att ha någonting att längta efter under de här mörka månaderna. För mig är det jätteviktigt att ha en mysig december. Och sen har det inte bara med det att göra, utan jag älskar dofterna, jag älskar pyntet, jag älskar maten, smakerna, traditioner. Jag älskar traditioner. Jag har absolut inga problem att ändra på traditioner, men jag älskar att skapa traditioner, ja, ha traditioner. Och det är en sak som jag tycker är så mysig med att ha fått barn, att vi kan skapa våra egna traditioner. Inte bara kring jul, utan liksom generellt. Alltså fredagstraditioner, sommartraditioner, vad som helst. Och skapa de här speciella stunderna för dem. Jag hoppas att de kommer tycka att det är lika mysigt som jag gör. Men så jag håller faktiskt på att skriva lite listor här i min kalender på allt som jag vill testa på att göra i jul. Allt som jag vill pyssla, allt som jag vill baka, allt som jag vill göra. Jag vill ju dock verkligen inte vara en sån vuxen som stressar hela december och som associerar julen till stress. Utan jag vill att det ska vara minimalt med stress. Vi ska bara göra sånt som vi känner för och sånt som vi känner är nödvändigt. Vi ska inte hålla på att stressa massa i onödan, för jag vill verkligen njuta av julen med mina barn. Jag vill inte att de ska känna så här: oj vad mamma är stressad, eller oj vad pappa är stressad, utan det som är nödvändigt, barnen och myset kommer liksom först. Sen har jag självklart tänkt att jag ska vlogga massa i december, eller så mycket som jag hinner i alla fall. Om det är något speciellt som ni vill se, någon pyssel eller någon bakning, så får ni jättegärna lämna förslag här nere i kommentarerna. Om ni vill så kan ni gå tillbaka och titta på mina videos som jag filmade förra året, för jag fick i alla fall upp några julvideos. Om ni vill komma i stämning eller om ni vill få tips på pyssel och bakning. Jag gjorde bland annat en så god pepparkakscheesecake och jag visar hur jag gjorde den. Alltså jag längtar tills vi ska göra den i år igen, för det är definitivt en ny jultradition. Första advent ska vi baka pepparkakscheesecake. Alltså den är så god. Men nu tror jag att min lunch snart är klar, så jag ska käka lite. Ta det lite lugnt. Sen har jag faktiskt tänkt att jag och Emilia ska måla lite teckningar som vi ska ta med oss till minneslunden sen.
och jag ska baka. Men nu ska jag äta lunch och ta det lugnt, så hörs vi sen igen. Och dricka min kaffe. Kör igång och baka lite. För att jag funderade ett tag om jag skulle göra det innan Emilia vaknade eller om jag skulle göra det efter. Men jag känner att jag gör nog det innan, så att jag kan göra det i lugn och ro, och sen kan vi fokusera på att måla teckningar. Och ja, för jag ska hinna laga mat också innan jag ska komma hem, så att vi kan dra till kyrkogården i en bra tid, så att det inte blir stressigt, utan att vi hinner umgås också innan Emilia ska gå och lägga sig. Så jag tänker att vi ska köra igång. Vi ska baka en vanlig, hederlig kladdkaka till att börja med. Men vi ska spice upp den lite. Nu var ju Halloween för en vecka sedan. Det var ju förra söndagen. Men vi ska göra den lite spooky den här veckan istället. Så jag ska använda mig av... Oj, fel håll. Jag ska använda mig av marshmallows för att skapa spindelnät. On top of it. Så... Vi kör igång. Nu ska jag bara hitta ett bra recept. Jag hade ett jättebra recept i huvudet förut, men nu har jag helt glömt bort det. Så där, då ska vi sätta på ugnen. Det har jag gjort. Och sen ska vi röra ihop ägg och socker. Vispa ej. Viktigt om man vill att det ska vara sekt och kladdigt. Vispa ej. Gud, jag skulle hämta min kaffe, men då höll jag på att slunga ett ägg tvärs över hela jävla vardagsrummet. Tre deciliter socker. Ni vet när man ska käka tacos och så blir man så här: har vi salsa hemma? Har vi tacokrydda hemma? Och så blir man så sjukt osäker när man väljer på affären. Så om man köper en till salsa och man köper en till tacokrydda just to be sure, och så kommer man hem sen och så visar det sig att man har redan 20 stycken salsa i kylen och 41 stycken påsar tacokrydda i skafferiet, så är jag med vetemjöl. It turns out. Alltså, vad är det här? De... Även. Så behöver ni låna vetemjöl, så vet ni vad ni ska vända er. Jag har. Okej, så planen för de här teckningarna som jag tänkte att Emilia ska få måla till minneslunden är alltså att de ska vara ganska små. De ska liksom få plats på de här gravljusen. Och sen så ska jag tejpa fast teckningarna på de här. Och så tänker jag att jag liksom ska tejpa in hela teckningen så att de inte förstörs om det börjar regna eller så. Så blir det som att hon liksom ger en teckning till dem. Jag tänkte att det kan ju vara en fin symbolisk grej liksom. Att deras barnbarn, deras barnbarns barn och sånt. Att de får en teckning av dem. Okej, älskling.
Ska du hjälpa mig att måla en bild? Jag målar två bilder. Skål! Dricka. Ja, drick du. Här får du. Jättefint, Emilia. Kan du måla med rosa? Ska jag hålla i den? Nej. Nej. Wow, Emilia, vad fint. Nej men alltså, det här blev så gulligt. Wow. Jättebra, Emilia. Klar. Ja, kidsen är packade. Kom, ni ska åka till kyrkogården. Hej. Nu är det skönt där. Vi ska till kyrkogården. Kyrkogården? Ja. Hälsa på farfar. På farfar. Ja, gammelmorfar. Gammelmorfar. Gammelmormor. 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 Gammelmorbror. Gammelmor. En hel drös. Hel drös. Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you. We've been through it all. You're the one who understand.